Ja, men man bygger en egen. Va? Jag dog. Ja, du får skylla dig själv. Jag tar skada. Ett jävla troll. Jag tar mitt i luften. Bullen är ju sånt jävla troll, så han får skylla sig själv. Hur är jag troll? Kom hit! Kom hit! Ja, men fuck! Ah! Karma! Det där är karma. Är folk kvar här, tror ni? Tveksamt, va? Alltså, jag tror de börjar springa rätt tidigt med tanke på Sigmund. Ja. Nej, din sikt förra gången var ju lite långtråget. Jag tror hon blev tog en drift. Tack! Jag vill inte säga något bulle, men jag tänkte det. Om ni ska spela det, tänker inte jag med. King är du, mannen. Vadå? Vad menar du? Nej, jag så sist när de satt och spelade där. Ja, det var så där. Sitta och vänta i en halvtimme på att någon ska hitta en i träd liksom. Ja, det var så där roligt alltså. Finns det drift här, boys? Vi tar den nu, är det då? Jag vet att du gör det. Nej, jag är inte bättre än Ninja, men tack för din kommentar i alla fall. Bygga en vägg. Hide and seek. Nej, men vi körde det för inte så länge sedan. Skit kommer ni, boys? Tråkigt. Jag krigar här framme i Lutlägg. Ja, lugn dig. Jag ska bara dansa vid tårtan här. Ja, ni har 10 sekunder på er. Skulltrooper, jag har ingen aning. Kanske Anton. Sniper från kundvagnen i luften. Boys, kurragömma är inte roligt alltså. Däremot typ... Alltså Playground, du kör typ... vad heter det, man gör racingbana typ. Det är roligt. Du har ju en racingbana. Ja, men man bygger ner. Va? Jag dog. Ja, du får skylla dig själv. Jag tar skada. Ett jävla troll. Jag tar mitt i luften. Bullen är ju sånt jävla troll, så han får skylla sig själv. Hur är jag troll? Kom hit! Ja, men fuck! Karma! Det där är karma. Du är ju troll. Du byggde ut mig och sen hoppade in i riften. Jag byggde inte ut dig. Vad säger du? Jag editar ner dig bara... Ressa mig, boys! Jumbo! Jag ressa mig först. Jag fattar inte att jag överlevde det där. Jag trodde jag skulle bli död. Men tyckte du det? Du var skadad. Vart av Jumbo? Vart skadad? Nej! Ja, men i luften. Kanske Johan. Jag ramlade inte ner, utan jag alltså i luften. Känner exakt! Ja, men shoppingkartbana eller till och med golfbilbana. Jag kan men det kan man. Ja, vi börjar köra bilar med... 7500 subs! Boys! Hype! Hype i chatten! 7501 till och med. Har du många bandage hos? Ja, jag har medkit. Bullen kan ta ett medkit också. Det är medkit här inne också. Alltså, jag har allting, Jumbo. Okej. Okay. Ligger medkit här inne också. Ja, medkit finns det. Jag har 1k. Nej, kom här. Finns alla. Ja, det finns en till mig och Jumbo. Ja. Oh my daddy. Var droppade du då? Ja, du är med in över i oss eller? Aj. Han var uppe i tornet. Men. Han är ingen shield. Han är kluga HS. Han bara satt Jaws på honom. Men mina ner mig? Det är frågan. Jo, så du är med in över? Ja, jag har 10 stycken. Det var jag som gjorde det, utan tvekan. Bullen var det. Ligger 2 minis. Bullen, ska du ha ett medkit eller inte? Jag har ett. Nice. Nej, såklart man missar. Okej, här stannar vi. Kör nu då mot dem. Nej, de rippar ju. Vart vi fram mot oss? Såklart, Melona. Ja, annars hade jag aldrig gjort det. Bakom. Landa bakom oss. Uppe. Halvjobbigt när du snurrar runt. Taggad. Jumbo står i vägen, men jag ser inte. Bakom mig då, va? Han vinkade. Han går upp. Åh!
Skoj, vem var det? Vem var det? Åh, herregud. Jumbo. Jaws. Jaws var det tyvärr, jag sköt inte. Kom en bil. Kom en bil. Nej! Nej, hoppa av! Jag gör ju detsamma. Jag spammar E och så nej, hoppar man på och sen hoppar av. Och så. Oh shit! Jag bara, ska ni dö nu eller? HS'ar! Kom en till! Nej, jag springer rätt in i det. Jag har 20 HP boys, jag har 20 HP. De är döda nu. Nice Jumbo! Ligger en skara till dem. Ressa mig igen. Hoppa i Jas. Ressa mig boys. Jag har 11 HP! Och det ser du trappen över där eller? 11 HP, du står bara lojar. Tjena Emily. Hur många år är jag? Jag är 30 år gammal Pumpy. Ska du bara, du står där och snurrar tills jag kommer, eller drar du iväg på, så, som man gör på riktigt så här. När man drar i handtaget så drar den andra liksom. Det finns en drift kvar. Rätt in i riften. Go, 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 go. Varför sa du så länge? Jag ser vi slajpa då, jag hittar ingen. Ja, där, jag ser dem. Under 20. Vi fight. Jag tror de sista kvar här som fightas. Ja, jag ser med. Ja, där är det. Nej, jag är så... Du är aslångt. Jag har miss. Jag kommer mata mina minis alltså. Bullen dör. Jag med. Nej, men hur... Alltså... Åh, han är taggad, han har ingen sköld kvar. Nej, jag snipade en med. Jag snipar två. Jag snipar två och de dör inte. My motherfucker. Ingen jumper heller ju. Kommer fler, kommer fler. Kan nu när han pekar. Nu kommer stormen och vi är långt utanför. Ja, jag skjuter upp. Bom, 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 bom! Spring! Mamma! Jag fick en! Jag fick två där inne. Nice, man. Jag tror en är fortfarande downad dock, så han kommer... Nej, jag dödar honom. Jag dödar en av honom. Okej, bra, bra. Gör det, Felle. Gör det, kingen. Nej, fast jag har bara en kill. Det är någonting till där inne. Det är bara... Då är det... De två sista är ju där då. Är de där? Ja, du har downat en. Jag har downat en där inne. Ja, men det var nog i det var nog... En är. En och nej, Lina. Ja, vi vinner ju. Gör inte det, ja, kungen. Jag bara, nu är det trap kill. Om inte de har restat. Nej, det är två kvar. Ja, den sista nu får vi inte döda. Med, får vi inte ha oss i stresset. Om inte de har restat som jag dödar. Nu är det trap kill. Pickaxe. Eller... Och no scope. Trap scope. Alla går för pickaxe. No scope också. Vi lär ju döda. Eller just... Låter de tre. Men det är två kvar då. Ja, men vi knockar först. Ja. Bulle, men du har ett med hit. Här är ju en racingbana, ja, till och med, ja. Det är ju redan redo där liksom. Jag vill fan ta någon snipe med. Ja. Nej, så var det ju stormen. Båda dör i stormen. En kill. Va, jag hade fyra. Ja, jag hade fyra med. Tre. Jag blev killstead typ tre gånger av Jaws dag också, så att det kan ju vara... Stämmer inte. Alltid någon som blir det.